Ryder, not this again. It ain't me, fool. No one else is that small. I feel sorry for your dad. Shit, you crazy. Let's get up out of here. Same old CJ. Buster. Straight Buster. Oh, shit. Run. This pizza parlor's no pushover. I'm about to go off on this fool. Thanks, homie. You want a pizza or what? We're out of napkins. This pizza parlor's no pushover. What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker. Hop in, CJ. Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti, too. Later, homie. Come on, fat boy. Watch out, fool. Come on, fat boy. Watch this, fat boy, look at. Look who's here. Man. It's Running Man. What, you think he back on the set? I told you that. Hey, wait up. Nah, thought you'd hang with your brother, huh? Oh, ease up, little man. Come on. Baby. You go get him, and I'll keep the engine running. Mama, mere paas hi banda hai. De, do wo. That's some real vegetables, man. Thanks, bro. That's cool. Come on, let's cruise into baller's territory. You hit this up here, and I'll go up and do another hood. What the fuck? Get that fool! Come on in, but don't get fresh.
Okay, dobré. Potom někdy kisí. Tom, quick, get in! Papa! Lazmi padhe kyun padhane? Get back to the hood, CJ. Kal! Like riding bike, ain't it, boy? Yeah, it all comes back. How you doing on the Fetty? I'm kind of short, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change. Hey, get yourself a beer or something. I'll catch up with you. Refinance! Dude, please, shut up. Fortnite फिर लिखने Så vet jag kommer bli en snabb match. Da PUBG mu bello aake tu nu aake PUBG mu bello na aake Okay.
Jackson, Jack CJ. Först lägga till Marcus. CJ. Så nu har jag skickat. Okej, nästa. Otteri, meri varia. Ditt namn är så komplicerat. Vänta. Fotboll. Handboll. KK709. Ja. Kan ni karta bättre till dig nå? Inåt. Vem är den där Anna? CH. Vem är det? Men galten Ahmed stora bror lite lilla liknar ta. Okej, men ska jag lägga till vilket konto ska jag lägga till? Dra Abud KK 709. Abud KK 709. Abud KK. Abud KK. Abud KK. Un Anas gamer. Testar igen. Jag kunde ha ett kallt. Men en
Then can it hit the rain? Okay. Muhammad Ahmed. Du förvirrar mig. Vänta. Man måste ge mig inte den namn. Tycker man inte om Anas. Okej. Anas? Ahmed? Vänta. Och kolla om ni kan höra mig. Hallå? Okej, okay, bra. Det går. Okej, okay, är du... Ahmed, skriv vad du heter på Fortnite. Nu. Skriv vad du heter på Fortnite. Ahmed. Nu ska jag vänta, för du har förvirrat mig, Ahmed. Ahmed. Nej. Varför tror du annars gamers? Okej. Nej, jag vill inte orka. Konstigt, men okej. I would cook. Gud. Och mellan... Så. Så jag har skickat nu. Ja, hon accepterar. Så jag har skickat. Min bror ska gå och acceptera din friend request på Fortnite. Hoppigt. Jag kan inte vara alla games. Det är sånt där löste sig. Okej. Jag måste nog inte täcka mer account kan jag. Till dig då. Sign out kan jag. Nej, jag är inte sugen. Var så live. Det är avslutande så att säga. Oj. En ninja. Hej! Hej! Ja, kom si. Marcus. Diego? Ja. Nu kör vi playground! Åh gud, jag ramlade nästan. Åh, så lite tajt. Tjärde, du tankar nappe! Ja, det är gjort så man inte tappar sina saker och bla bla bla. Ja. Och vänta, ska jag också fixa något annat? Vänta. Aj, varför har jag klickat på ready? Det är sån där glitch, jag kan så jag hela tiden är ner på ready. Vänta då, okej, då kan jag inte bli ready. Varför hela tiden klickar på ready? Men var ready? Jag är ready. Ja, bra, ska vara. Bara så du vet, sen måste vi lämna för det finns någon. Så jag filmar just nu. Det finns någon annan person. Nej, jag vet, ja, han vill komma in och köra med oss. Oh no, can I just go and kill him? Så sen får vi lämna och sen vad så
Vad så vet han, köp på Xbox så vi får prata här. Nej, för då kommer vi inte kunna prata med han för han köper Xbox. Ja, vänta, ska vi vara i Pleasant? Ja, okej, vi har fight i Pleasant. Jaha, okej. Jag tar det huset alltid, jag tar. Okej. Jag vill ta vapen. Och det går med. Men du bara testa. Okej. Okay. Åh nej, det börjar lagga. Kolla. Nej. Ja, faktiskt bra för dig. Du har fan tur med dig. Annars skulle du vara död. Jag vet inte hur jag har min loot, för att det är... Fuck it, hackarna, en ninja ligger här gärna mot dig. Jag vet inte hur jag har min loot, för att det är... 50 ms? Wee, hej Sanchez, ge mig något gott. 50 ms? Jag vet inte vad det är för att det är... Nikolas. Det här är din otursdag. Det är golvist. Hej Håkan! Inga Håkans, okej. Okay. Inga Håkan, jag gillar inte Håkan. Håkan. You underestimate my power. And Håkan. Varför? Jag får till. Charlie Grant, vi accepterar för en ikväll. You can even. Och jag gillar inte Håkan. Det är väl kul att se. Jag vet att du kommer bara äga ut mig nu. Det kommer jag inte. Du ska få se. Visste du det? Du kommer få första killen. Du tappar fjärden. Kanske jag kommer få det, men jag kommer inte få resten. Någon takes all day. Hon vaknar att jag accept kan, och det är mina planer. Jag accept kan, och hon join kan. Leave karke. Har det din mamma eller? Nej. Jaha, okej. Vem är det då? Jag kan spåra Nikola. Jag tror jag hörde det där snipers.